Antonio. Vill du Diego Agnelli? Carmen Francesco Ceccarini till din man och älska honom i nöd och lust? Ja! Och alla hörde. Och då frågar jag dig, vill du Francesco Ceccarini ta denne Diego Agnelli till din man och älska honom i nöd och lust? No better deal. You rip that off. You rip that off.